Gustav Vasa erhåller militär hjälp från Lübeck bestående av ett antal fartyg, varpå den svenska flottan räknar denna dag som sin födelsedag. Lübeck vill återinsätta Richard II på den danska tronen. För att förhindra detta ingår Gustav Vasa och Danmarks nya tronpresident Richard III ett förbund där de slår ner upproret. Gustav Vasa gifte sig med Margareta Eriksdotter Lejonhufvud. Och vid ett kyrkomöte i Uppsala gör den svenska kyrkan till en evangelisk statskyrka. Dessutom införs svensk mässa i hela landet. Gustav Vasa anar komplotter bland Kalmar och Stockholms borgerskap. I huvudstaden avrättas vissa framstående, främst tyskar, personer som förrädare. Gustav Vasa förbjuder smålänningarna att hugga ved, att jaga och anlägga nybyggen i skogarna. Gripsholms slott befästs för att bli Vasaättens stambord. Johan den tredje föds det här året. Den första svenska censurförordningen införs. Ett kammarråd med uppgift att leda och planera den svenska finanspolitiken tillsätts. Högadeln kan bli tjänstemän inom detta råd. Och Rommet mässa förbjuds helt i svenska kyrkor. Uppror utbryter i Småland och blir känd under namnet Dackefejden efter ledaren Nils Dacke. Anledningen är höjda skatter ur reformationen. Växjö och borgen Kronoberg erövras, men en styrka under Gustav Stenbock hindrar upproret att sprida till Finnveden. Upproret går så bra för smålänningarna att Gustav Vasas befälhavare tvingas sluta stillestånd med dem i Slätbacka vid Linköping. Upprormännen kontrollerar då hela Småland utom Kalmar, Öland och delar av Östergötland. Under vapenvilan rustar Gustav Vasa för en nytt krig, medan Dacke knyter kontakter med tyska furstar. Dacke kallar till ett möte i Växjö där han genomdriver ett förbud mot röveri, men också förbud mot att betala skatt innan man har kommit till tals med kungen. Gustav Vasa inför arvkungadöme i Sverige. Kronan ska nu ärvas av kungens äldste son. Prins Erik blir kronarvinge, medan de övriga kunniga sönerna tilldelas ärftliga hertigdömen. Sverige förklarar nu också officiellt att vara evangeliskt protestantiskt rike. Själamässor, helgendyrkan och vallfärder förbjuds. Krucifixerna tas ner för kyrkväggarna och motståndare till nyordningen anklagar för kätteri. Det svenska krigsväsendet förändras från att ha vila på tyska legosoldater till att bestå av inhemska soldater. Fästningarna ska moderniseras. Gustav Vasa ger order om att avelsgårdar ska upprättas i hela Sverige för att säkra tillgången till hästar och boskap. Svenskarna slår tillbaka ett ryskt anfall mot Viborg och till slut stillestånd mellan Sverige och Ryssland i Karjala-Kali. Gustav Vasas son hertig Johan erhåller Åbo och Krunegårds län i Finland samt Åland som ärftlig förläning. Han blir styresman över hela Finland samt högste befälhavare över krigsfolket där. Hertig Johan skickas som sändebud till England för hertig Eriks räkning fria till drottning Elisabeth.
Skandalen bakstenar beundrar inträffat. Prinsessan Cecilia ertappat med en tysk greve på sitt rum under sin systers bröllopsresa. Eftersom Erik sköter skandalen mycket klumpigt uppstår en ovänskap mellan Gustav Vasa och Erik. Hertig Johan kommer hem från England med avslag på hertig Eriks frieri till drottning Elisabeth. Gustav Vasa tar avsked av folket och påminner om arvsföreningen. Totalt solförmörkelse inträffar över delar av Europa. Gustav Vasa dör och därmed blir han äldste son Erik den 14, kung av Sverige. Gustav Vasa begravs i Uppsala domkyrka tillsammans med sina 2 första hustrur.